blir det reklamfilm. Hoppsan hejsan, här blev det avbrott plötsligt. Nej, inte avbrott. Nu blir det lite reklamfilm. Nej, inte det heller egentligen, utan jag ska bara vilja påminna dig om min och kriminalkommissarie Ingmar Krusells fantastiska bok Palmemordets nakna fakta. Ja, min och min, det är det såklart inte, utan det är kommissarie Krusell som har skrivit den. Jag, yours truly, jag har lagt ner många, många, många timmar under flera veckor på att läsa in och redigera. Och det kanske låter enkelt, det vill bara läsa rätt upp och ner, ja om det vore så väl. Nej, det är ett jäkla jobb faktiskt, men nu är det klart, nu är det färdigt, nu finns den. Och nu finns den tillgänglig för dig som vill veta vad som hände i utredningen, under utredningen, bakom de stängda dörrarna i polishusets Palmeavdelning. För det var en speciell avdelning man hade med många, många poliser, erfarna sådana som slet faktiskt väldigt hårt för att man skulle nå ett resultat. Om detta så berättar kommissarie Krusell väldigt ingående om alla turer, hit och dit, allt från PKK-spår till annat. Är han kritisk under sitt berättande? Ja, självklart är han det. Men det får du ta del av. Gör det. Och du beställer den boken väldigt lätt till ett lågt självkostnadspris. Du swishar 99 kronor till mig på 0705 130 170. Du ser numret här och finns i beskrivningen nedan. Viktigast av allt, du skriver boken samt ännu viktigare, din e-postadress. Din e-postadress. Kolla dubbelt att du skriver rätt där. För det är till den som du kommer att få en särskild fil som du laddar ner och öppnar. Och sen får du 3 delar att lyssna till. Varje del är drygt 4 timmar. Det finns också ett antal foton, illustrationer samt en personförteckning över alla de namn som figurerar i boken. Här har du chansen att få reda på riktigt. Boken som ingen av de här privatspanarna och soffexperterna någonsin hänvisar till. När du har tagit del av den så kommer du förstå varför. Och de kan lägga ner sin erbarmliga verksamhet, vill jag påstå. För vi ska bara ha sanning, fakta, logik. Det vet du är mitt rättesnöre i livet. Välkommen att beställa boken.